Vi kommer nu gå igenom ett begrepp som Marx använder och det är ju alienation. Och det använder han för att beskriva människans förhållande till arbete i det kapitalistiska systemet. Men innan vi går in på alienation ska vi titta lite grann på vad modern forskning säger om människan. Och detta för att vidga förståelsen för vad Marx menar. Den moderna människan har funnits i cirka 200 000 år. Om du skulle åka tillbaka i tiden med hjälp av en tidsmaskin till, låt säga, 200 000 år bakåt i tiden. Och om du då skulle träffa på människor så skulle dessa människor vara precis som du gällande intellektuell och känslomässig förmåga. Förvisso har dessa människor inte den kunskap du har, men det beror på att du har spenderat större delen av ditt liv på en skola, vilket de inte har. Men skulle de studera så har de samma möjligheter att lära sig allt det du har lärt dig. Alltså, den moderna människan har funnits i 200 000 år och under åtminstone cirka 190 000 år av dessa 200 000 år så har vi levt som jägare och samlare. Evolutionen har anpassat våra kroppar och våra instinkter efter dessa rådande förhållandena. Och trots att vi idag lever i ett högteknologiskt modernt samhälle så är våra kroppar, ja, de är inställda på ett liv som jägare och samlare. Som om vi fortfarande levde ute på savannen eller bland skogen och jagade vårt villebråd. Och detta antagande, det kommer vara en pusselbit för att förstå Marx syn på arbete och människa. Arbete är något gott, enligt Marx. I arbetet får människan komma i kontakt med sitt sanna väsende, sin kreativitet. Och det finns en djup tillfredsställelse att jobba, att se frukten av sitt eget slit. Till exempel om du vill anlägga en trädgård behöver du planera, komma fram till olika lösningar. Du behöver slita hårt för genomförandet och när väl de första rosorna eller morötterna titta fram, ja, då upplever du en djup tillfredsställelse. Varför då? Jo, nummer ett. Du har autonomi. Det betyder du jobbar för dig själv och du bestämmer och har kontroll över hela processen. Och detta kommer att göra arbetet meningsfullt, utmanande och kreativt. Och som nummer två, du har ett helhetsperspektiv. Du jobbar med alla moment från början till slut. Du planterar och du skördar. Du ser helheten. Att just autonomi och helhetsperspektiv är viktigt, ja, det kan många egenföretagare vittna om. Och det är också orsaken till att många väljer att starta sina egna företag. För då får man slita och jobba för sig själv. Och därmed upplever man meningsfullhet. Man har autonomi och man har en helhetsbild över arbetet. Så långt är arbete gott, enligt Marx. Men sen kommer han in på arbete i det kapitalistiska systemet och där kommer tongångarna bli lite mörkare. I det kapitalistiska samhället råder lönearbete, alltså arbetaren säljer sin arbetskraft. Och det råder också en arbetsdelning, det vill säga industrier är anordnade för att effektivisera arbetet så långt det går, vilket många gånger innebär att arbetet fokuserar på delar istället för helhet. Exempelvis, vid framställning av, låt säga, en byrå kommer några människor jobba med att hyvla skivor, andra med att framställa ben, en tredje person jobbar med lackering och ytbehandling och en fjärde jobbar med montering av sidostycken. En femte paketerar alla delar och en sjätte lastar på en lastbil. Arbetsdelningen är så för att vara så effektiv som möjligt. Detta system kommer dock att alienera människor, menar Marx. Alltså, människor kommer att förfrämligas för sig själva och inför andra. Vad menar Marx? När människan jobbar på en arbetsplats med arbetsdelning inordnar och underkastas den människan en inramning i tid och rum och hierarki. Alltså, arbetaren ska finnas tillgänglig på samma plats och tidpunkt varje dag i arbetsveckan. Och de måste ta order från människor som inte tillhör deras närmaste familjegrupp. När arbetsuppgifterna specialiseras via arbetsuppdelning, ja, då ser människor inte helheten av sitt arbete.
utan de jobbar bara med olika delar. Och detta kommer göra att människor alieneras, alltså blir främlingar för sig själva och för varandra. När autonomi och helhetsupplevelse försvinner, då dör också kreativiteten. Och människan blir istället till en kugge i ett stort maskineri. Där kommer vi tappa kontakt både med vårt inre jag och med andra medmänniskor. Och detta kommer leda till frustration, meningslöshet och bristande engagemang. We don't have a lot of time on this earth. We weren't meant to spend it this way. Human beings were not meant to sit in little cubicles staring at computer screens all day, filling out useless forms and listening to 8 different bosses drone on about mission statements. Detta kanske ni har upplevt i er tid i skolan. Ni är egentligen designade för ett aktivt liv där ni ska röra er i naturen. Både era hjärnor och kroppar är faktiskt skapta för detta. Men istället är ni idag stillasittande till stor del av dagen. Och ert fokus det riktas mot böcker och lärares genomgångar. Och ni bestämmer inte över er egen dag utan någon annan har rutat in tider och platser där ni ska infinna er. Därtill bestämmer ni inte heller över vad ni ska göra under dagen, utan ni blir tilldelade olika delar som ibland känns väldigt märkligt. Och ni kanske inte ser helheten. Varför ska jag plugga matte på denna nivå? Det är ingenting som jag har nytta av i min vardag, kanske någon elev inflikar. Ja, och i denna mån är ni faktiskt alienerade. Ni gör saker och ting som går emot er mänskliga natur och därmed blir ni främlingar inför er själva. Som ni kommer ihåg har vi ju tidigare gått igenom att det råder en motsättning mellan arbetskraft och kapitalägarna. Och kapitalägarna kommer många gånger ha olika krav på arbetskraften, till exempel obekväma tider, låga löner, dåliga arbetsförhållanden och så vidare. Och allt detta gör alienationen ännu värre, menar Marx. De alienerade människorna, de lever inte längre under sin arbetstid. Man skulle kunna tänka sig att de är som zombies som är där och gör saker, men det är inte deras riktiga liv där. Utan livet, ja, det finns istället när arbetsdagen är slut, under den period av dygnet vi kallar för fritid. Marx bot på detta med alienation, det är att arbetarklassen ska uppror, som vi behandlat tidigare. Arbete behöver anordnas under former att det känns meningsfullt och framförallt att mervärdet som arbetarna skapar också kommer dem till del. Och därmed ökar också deras motivation och arbetsglädje.